Vi ska besöka bilbyggaren Johan Eriksson som jag träffade senast hemma i Mora. Men den här gången så ska vi under tre delar kolla in hans senaste bilbygge och det står just nu i Edsbyn. Och planen är att den ska med till Elmia i påsk där vi också knyter säcken med den tredje delen. Och Johan har ju alltid gillat drag racing och street racing för den delen. Och det här bygget kommer som de tidigare att sticka ut, fast det här ska slå lite extra hårt med Torshammare och gå under kategorin rått och hårt. Visst har jag kört lite grann både med Vipern och Svartsjagen har kört en del och så där på strippen och så där, men det har jag aldrig varit när, ja, lite alldeles för platt och tunn däck för att det skulle bli när så. Så att jag har väl tänkt lite grann om man kunde få tena lite frän bil som det går att åka lite snabbare på, ja, på 200 meter och 400 meter om man säger så. Sen har han alltid gillat riktigt fräna Hemi-motorer med mycket kubik på och såklart ljudet. För mig är det häftigare som finns. Jag tycker det är ett fränast åskol. Jag vet ju att nu för tiden så är klart att om man ska åka riktigt fort och så är det väl smart att ta moderna motorer med turbo och med kompressor och grejer. Men jag tycker ändå att en gammal Hemi som är, ja, för mig är det bara liksom att se det fet ventilkåpor och hör ljud i en sån. Det är halva grejen tycker jag. Men Johan fortsätter på Charger och det är en original 69 som faktiskt har rullat i Mora. Det är en kompis till mig som har haft den. Och han har varit tuff och kört med den och bränt lite däck och haft kul. Så att 69 är frän tycker jag. Jag gillar både bakpartiet och fronten på honom. Och sen är det ju lika som 68-70. Det som skiljer är ju fronten och bakom då. Annars är det ju lika i stort sett. I och med att jag har haft den här 572an också i bakhuvud hela tiden. Så att, det var väl så det började då. Och sen tänkte jag liksom att Charger är ju min favorit ändå. Och då kände jag lite grann, nu har jag ju några 68 och så lyckades jag komma över i 69 här. Så jag tänkte att jag fick en liten idé då, att jag skulle försöka göra något fränt då. Sen finns det, jag tycker faktiskt inte att man har sett så jättemycket riktigt snabba Charger sådär. Om man tittar på drag race och street race, det finns ju givetvis. Men om man sätter så finns det extremt mycket med Camaro och Cuder och lite mindre bilar. Men nu är det inte så att jag ska bygga den här för att köra rekordfort med den här. Men utan jag vill ha en frän bil som det går ändå att köra på strippen och lite street race och så här. Motorn i sig här nu då? Det är ju då en indiebyggd motor som är byggd faktiskt i slut på 90-tal, början på 2000 där, utav Indy Cylinderhead. Det var faktiskt på den tiden Bagern levde. Så att han som köpt den här motorn, Ted Lindsten, han lite inte riktigt på Indy och deras hästkrafter, så att han skickade den till Bagern i Florida, så att han brömsen där. Så jag har brömspapper på honom ifrån det. Och med den här förgasen och så, då genererar han 920 hästar tror jag det var. Och 1140 vridarna. Och det är en ren sugis då. Men då är det gjort på lite bättre soppan vi har här, framförallt nu. Så att då har jag diskuterat med Roine och Brilko och Emil Nilsén framförallt. Emil ska ju hjälpa mig då, på Nilséns performance som alltid har gjort min motor. Men då konstaterar vi att ska vi kunna köra den och ha rätt tändning och grejer på den, då måste vi inte köpa rejssoppa eller också mappa om en till etanol. Då. Det blir det senare nu då. Vi provar med det i alla fall och se. Han ska ju bromsa snart. Sen ska jag ju också göra den här motorn ännu, ja, i min värld lite rå då. Det kommer ju inte att vara orange och blått här, utan det kommer att bli annor, ja, det blir väl mycket svart, men vi får se om jag blir lite annan grejer med också, men det kommer inte att vara något blankt i alla fall. Headers är väl det blankors som kommer att vara på då. Men det är också en utmaning att få ner såna här headers i ett sånt där trångt motorrum. Det är ingen lek. Men som sagt, den är ju en 572 den här. Det är på 9,4 liter, nästan, ja, 9,37 eller vad det är, 9,4 brukar jag säga. Och 572 kubiktum. Riktigt feta hemikåpor. Det här tycker jag är det fränaste som finns i motorväg. Sen finns det ju hur mycket coolt som helst. Och givetvis ska man åka snabbt idag, modernt idag, så ska man ju inte hålla på med såna här dinosauriemaskiner. Men så länge det finns bränsle, soppa och köp, så vill jag ju hålla på med det sånt här. Och när man hör ljud i en sån här, då blir i alla fall jag på gött humör. Ja, här är du förgasaren. Ja, här är jag förgasaren och det är en ny. Precis fått hem ifrån Holly då. Genom att jag har hållit på med lite andra bilar genom åren så har jag fått en jättebra kontakt på Holly. Så att där får jag väldigt bra hjälp. Sen är det ju så att jag har ju brillan och Roine håller ju på med, och jag är ju Holly återförsäljare här, Brilko.
racing där, och det ska faktiskt hjälpa mig att mappa in den här nu då, så att det blir ordning och reda på det. Det är ju en modern förgasare med insprutningssystem i den. Terminator. Terminator X, jajamensan. Det här är lite kul. Holly har ju alltid hållit på med min grej då. Sen, nu är det ju ett modernt förgasarsprut om man säger så. Och, det ska bli kul att se om vi kan få till det här. För det blir väl lite mer exakt inställning när man kan hålla på med lite sådana här grejer. Så att det ska bli väldigt spännande att se vad vi kan få till. Och vi ska faktiskt åka till Emil Nilsén då, och vi ska Brömsen där då. Och då kommer Brilkor och Roine dit. Och se om vi kan få lite hästkraft i den där då. Förhoppningsvis lite mer än förut då. Vi får se. Vi ska göra ett försök i alla fall. Man kan ju långt säga att tekniken har gått framåt vad det gäller det här. Ja, precis. Jag menar, det går att ställa in på varenda varvtal hur du ska ha den och hur växlingar och allting. Så det, liksom, det blir så mycket, mycket mer exakt allting. Men hur uppkommer idén om den här då? För det här skiljer sig ändå avsevärt från de andra tidigare byggarna. Jo, men sen är det också så här att nu har jag en massa putsbilar som kräver lite vård för att hålla efter i både med lack och med allt aluminiumputs och hit och dit. Så att nu tänkte jag försöka göra en bil som kan bli lite mer rå och nästan någonting blank på. Utan det ska gå väldigt mycket matt, svart och eloxerat och folierat. Då. Så att lite annorlunda så. Jag gillar ju liksom det stuket också när det är rått och hårt. Vi kan ju se här en virtuell bild på hur den kan komma att se ut. Mm. Hur får man en bild rå i min värld, så ska den ju vara mörk. Och jag gillar ju NASCAR också, så att det är lite influenser från det också. Då. Och få lite klatschig färger, det är ju också lite moparstup. Så att försökt att få till en liten fräck design där då. Men hur ska man tänka när man ser bilen då? Ska man tänka en NASCAR-bil eller en dragracing-bil eller vad är en street-bil? Ja, det... Man ska stå och klia huvudet. Ja, det är lite man det kan tänka. Fundera lite grann. Men hör man ljudet så hoppas jag man förstår att det kommer att bli lite, det är lite pulver i alla fall. Och det som jag sa förut då, för mig är det ju så att old school, gammal frän, hemi med nästan 10 liter och förhoppningsvis så kommer vi att närma oss fyrsiffrigt hästkrafter också när han är klar, så att det ska bli mycket power i den. Sen tänker jag ju faktiskt, och jag är ju väldigt in på nu, att jag ska även stoppa i lite moderna växellåd, men det lutar att det blir Hellcat-låd i det. Och det är 8-stegad modern automatlåd som vi ska försöka få line med allt upp. Så tanken är givetvis att jag ska kunna köra på vägen med den också. Ha lite kul och kunna åka på den cruising och ändå kunna köra på lite fortare och få lite fast och sådär. Så att det är lite sådana där idéer som snurrar runt i huvudet på mig. Men till skillnad från tidigare byggen så kommer den här till stor del att wrappas och inte lackas. Det är utmaning också. Jag tycker jag har sett väldigt mycket, i och med att jag har varit ut på så mycket shower hit och dit, så har jag sett jäkligt mycket coola stripningar, alltså folieringar. Och lägger man ner sig och har, det finns fantastiska folier nu helt enkelt, så att jag hoppas att vi ska få till den här så den blir riktigt uppsenad. Ja, så att de blir fräck då. Och då är det ju en idé, så får man ju se då hur man tycker om det. Det är ju inte omöjligt att man kan måla om, men vi gör ju ett bra underarbete på nu. Så att det går att locka om sen då. Bara riv bort folien och locka om i så fall. Men så att man förbereder ju allting. Så att det är ju inte så att man bara klister på en halvrisig bil. Utan vi ser ju till så det är ordning och reda under allting först nu. Men när vi snackar sådana här bilbyggen, och det är ju oerhört viktigt att ha sponsorer, annars så kommer man inte i mål. Nej, precis. Nej, exakt. Nej, men som sagt, jag har ju ett fantastiskt samarbete med Turtle Wax. Det är ju, det går inte att få något bättre. Det är helt fantastiskt. Vi har ju hållit på nu, vi är väl uppe i 7-8 år snart. Nej, men det är smidigt och enkelt och otroligt lättsamt för dem. Så att det är ju med, och ska ha den här bilen i deras monter på Elmia också då. Sen kan man ju tycka att hur kan du ha Turtle Wax på en folierad bil? Men det är så att det är nya tider och det är, Turtle Wax är inte bara Turtle Wax. De har ju extremt mycket andra grejer, så att det funkar jättebra. Siffran 69, den är inte heller skriven i sten.
Nej, det är den inte. Jag gillar ju egentligen, man ser det 68 eller 69, så är det ju väldigt många som sätter 68 på dörrar eller 69 på dörrar eller årsmodellen på bin då. Men det är ju inte, om man tänker på ett NASCAR race eller så då, så då är det ju, då kan ju inte all 68 och 68 och 69 och 69, utan då får man den siffra man får. Så att jag har väl lite funderingar på andra, för jag har ju favoritsiffror om man säger så. Så det kanske blir 23 eller 14 eller vi får se, jag har inte bestämt än. Men samtidigt ska det ju vara ett typsnitt som ser bra ut då. Så att det är inte 100 bestämt, men jag har lite idéer. Så att, men den här skissen ser du lite grann hur det kan tänkas att bli i alla fall. Men det här är ju samtidigt ett bygge som kommer att ske på två eller kanske tre ställen. Det är ju Mora där du bor, ja. Och så är det ju i Edsbyn, men det är även uppe i Sveg. Ja, precis. Plåtjobb och sånt, det gör ju Jörgen sen då. Och på, Jörgen är ju också med i mitt team, alltså våra team då. Paul by Johan är ju, det är ju Jörgen i Sveg, det är Otto med Fräskräda här och sen är det Micke Nyberg uppe i Arvdom. Så vi är ju fyra stycken då. Så att, sen Thomas har vi ju som, han är ju partner till oss på Sweden Exhaust där, och han har ju CP Service, han har ju flera grejer. Men han är ju överduktig på det mest egentligen, men framförallt när det gäller headers och avgassystem, han är ju så extremt duktig. Och han är med och hjälper till också. We'll be right back.